här var uppe, ja. De kikar över kanten. Och så skickar de fram de andra. Wow. Det är bara blivit fel här på kanten. Dyker de, dyker jag. Kolla Jonas som kikar över kanten. Oj, oj. Jag var likadan när jag var. Ja, jag sa. Vem var det? Det var en liten syrka. Alltså, det var ingen av oss. Vi räknar till tre.